contemporary dance är det moderna dans där typ vi hämtar inspiration från jazz, ballett, enligt funk, det är en helt ren danseklass. Jag lärer ut trinn och så dansar gängen och som regel så dansar de utan mig mot slutet av timmen för då har de lärt sig en koreografi och den håller jag i 6 gånger.